Sökte Berget läst till 2-0, skål kom med spelarna 66, Fredrik Olsson, fastid för spelarna 44 stendelen och Martin Lins-Andersson, Tidra 13-42. Så ökte Bergen Dels till 3-0, skål kom med spelar nummer 10. Nix Arne Kvernhaug, passning för spelar nummer 21. Andreas Haugen och spelar nummer 60, Karl-Henrik Andersson. Och vi är inne i Kösterbördes sista spel. Så kom mål nummer 6. Nummer 5. Skåret spelar nummer 19. Thomas Grimstad.
med passning fra spiller nummer 60, Carl Henrik Andersen. Fredrik Olsson, passning for spiller nummer 10, Nils Arnheim. Så økte Bergen til 7. Skåren kom ved spiller nummer 18, Ted Rolandam. Passning fra spiller nummer 10, Nils Arne Kvernum og spiller nummer 8-1, skål kommer spiller nummer 25, Karl Vann. Passing fra spiller nummer 19, Thomas Grøbstad, og spiller nummer 7, Charlie Berg. 10-44.
skåring nummer 10 av spiller nummer 44, Stian Jørgensen. Ringerike 21.